Är jag en hamburgare? Är jag en glass? Pizza? Nej, en morot! Woohoo! Är jag en fladdermus? Nej, pappa! Hedbandz med nya pannband. Pop-up Pirate! Ohoj alla landgrabbor! Jag är klar för Pop-up Pirate, det roligaste piratspelet för hela familjen. Vilket svärd på pirater har du i butik nu? Vildkatten, det snällaste barnspelet där alla kan vara med. Vem är det som är snabbast att hitta de riktiga fälten och de riktiga brickorna? Du kan ha massor av skoj med alla varianter av Vildkatten.